Hallå och välkomna tillbaka till ett Minecraft-avsnitt. Det här är avsnitt 2 och om ni inte har sett det första så kan ni kolla upp det här. Jag länkar det uppe i det högra hörnet för er på infokortet. Men i alla fall, jag har byggt till lite på huset. Det är inget speciellt och jag har också byggt en furnace. Sen har Fluffy rymt från sin lilla koja här. Han hade blivit instängd i, otroligt nog. Men Minekungen påpekade, tack för det tipset, att när man behövde ben för att tämja vargar. Och jag försökte med köttet, kanske inte var så jättelyckat, men i alla fall. Vi ska försöka få tag i ben. Det är väl från skelettmob som jag får tag i det, gissar jag på. Som kanske lever där i grottan. De spånar väl på mörka ställen så här, och på nätter har jag för mig att mobs höll till. Men i alla fall, vi kan ge oss ut i världen så kan vi köra lite mer storytelling också. Vi kan välja kanske den där och sen kör vi vidare. Jag har alltid bott i en sån här liten ort som man har haft nära till skogen, så det påminner lite om Minecraft-grejer. Men jag kommer i alla fall få ihåg, när man var liten så hade vi, jag och hans syster också som är 2 år äldre, men i alla fall så brukar vi ofta gå ut i skogen och leka och göra kojor och sådär. Sen hade vi 2 grannkompisar också som bodde tvärs över, som vi brukade vara ute och göra grejer med. Så ofta gjorde man såna träkojor och spikade grejer, så gjorde lite konstiga saker. Tog typ med ut så här. Man fick göra den här kojan som typ ett riktigt hem. Så tog man ut en sån här. Ni vet, sån här fast telefon. För att du skulle ha en telefon typ, som inte är så uppkopplad utan helt död. Bara för att ha det. Som folk som gick förbi där måste ju undra att liksom vad tusan det var för någonting. Där det ligger telefoner och massa annat grejs i skogen. Men det var roligt i alla fall. Och jag kommer ihåg en gång så hade vi gjort en koja typ mitt ute i skogen här. Och hade byggt det som ett, vi hade ett träd i mitten. Sen hade vi gjort upp liksom som ett, typ en indiankoja där vi hade lutat träd mot den här. Så det blev som en, ja, typ triangelkub eller vad kallar man det i alla fall. Så vi satt där och hade lagt massa så här granris runt omkring som man såg inte ut eller någonting. Och vi hade varit lite oschyssta mot en granne där. Som bodde väldigt nära den här kojan. Så han var jägare och matade rådjur. Och då använde han typ en slags rör i alla fall. För att hälla i maten i någon slags grej. Jag vet inte vad det var. Men det var ett relativt stort rör. Och det stod att han hade lutat upp det mot sin husvägg. Så nästan varje gång vi var ute och lekte så gick vi och puttade ner det här röret. Det var ju ingen liksom större grej. Inget gick sönder. Utan vi bara puttade ner det så det låg på backen. Varför kommer jag inte ihåg. Men det var väl lite roligt. För han var ju typ en gubbe man var lite så här rädd för. Lite så här sur och grejs. Men i alla fall så var jag och syrran och en till kompis ute i kojan en dag. Och så skulle den här kompisen som också var ute gå upp och kolla ut och rätta till sina termobyxor eller någonting. Och så fick de se på att det var en gubbe som kom springande i väldigt rask takt där mot kojan. Och vi blev skitskraja för man såg att han var arg och att han var på väg mot oss för att göra någonting. Och innan så hade vi typ gjort lite så här fällor. Jag vet inte varför, det var väl ganska dumt. Men det var is i alla fall, det var på vintern. Så vi hade liksom huggt hål i isen. Och sen, för det var en liten bäck där som rann. Och lagt granris på som inte såg. Att det var ett hål rätt under som man kunde gå i. Så vi började liksom springa från kojan. Och sen när han kom där så, det visste inte han att det var lite fällor gjorda mitt i. Mitt i skogen där, utan han gick ju rakt i sånt där och ramlade och blev skitförbannad och svor och blev ju liksom fortsatte efter oss i ännu högre tempo och var 10 gånger mer arg än vad från början skulle jag gissa på. Syrran började störtgrina där. Hon hade ju panik, vi andra var ju rädda också, men jag tror vi bara skrattade i den här kompisen. Det är alltid lite så roligt då. Jagade på något sätt. Det kändes som att vi var snabbare än honom på något sätt. Jag vet inte om han kanske var, han måste ha varit över 60 år. Så vi liksom hade ju både åldern och snabbheten på vår sida. Men sedan i alla fall, det var en av de värsta upplevelserna i hennes liv tror jag. Sprang till grannen där och knackade på och illkört om att det var en gubbe i skogen som jagade oss hem. Men i alla fall så kom ju den grannen ut och skällde ut med gubben. Bara, fan, du kan inte jaga
småbarn här ute i skogen. Han förklarade sin situation om att vi höll på och jäklades med det där röret. Men det liksom, det kändes lite ovärt att jaga unga för det. Men i alla fall så fick han sig en liten årskjutning där av grannen att han inte skulle hålla på sig med oss. Så vi lyckades undkomma den situationen ganska bra faktiskt. Så vi hade nog lite tur där att grannen var hemma, för annars vet jag inte vad som hade hänt. Och jag tror inte våra föräldrar fick reda på det där heller, om att vi jävlades med några rör. Så vi slapp ut skällningar från bägge sidor. Men jag rekommenderar inte att jävlas med andra oskyldiga människor där, utan det kommer nog bara drabba en själv till slut också. Så. För inga tips nu av mig här att gå ut i skogen och jävlas med grannar runt omkring. Det behöver ni inte göra. Men det är sådana där historier man kommer ihåg. Alltid kommer ihåg. Ni har säkert också någon sån här minne där. Någonting lite. Ni blev jagade eller något sånt. Som man kan tänka tillbaka på gamla år. Något att berätta för barnbarnen sen. Även om det inte var en jättespeciell historia. Så är alltid någonting. Nu har vi samlat upp ganska mycket. Där. Yes. Och sen tipsade Mindkungen också om att man skulle gräva ner bedrock. Det är väl berggrunden i sig på. Och att man bara skulle sätta stegar på väggarna neråt. Men frågan är vart vi ska hitta det här. Vad är det man gräver efter? Det är typ kol eller diamanter? Eller vad är det för någonting? Det här är väl någonting. Det här kanske är kol, det här stenen, va? Ser ut som. Jo, men det är det ju. Så kolla, jag kan lite i alla fall. Jag kan berätta en annan story också om de här grannarna som bodde tvärs emot oss. Det var väldigt roligt, för alltid när vi var ute och lekte och när deras mamma ville att de skulle komma hem så hade hon typ en visselpipa som hon visslade på dem efter. Så varje gång typ de skulle in, det var någon speciell visselpipa som typ hade skitlångt. Så de hade lite en sån här speciell visselpipi-signal. Så typ varje gång så hörde man den eka igenom det hela samhället. Det är inget stort samhälle jag bor på, utan det är ganska litet, så det hördes över hela. Men i alla fall en dag så visslade väl mamman, hade visslat, och sen kom inte de av anledning. Så det blev ett stort sökpådrag där, men de hittade henne, eller barnet till slut. Så det var väl tur det. Men vi kanske ska skaffa ett fönster, och det gör man väl med sand som är här, gissar jag på. Så vi kan väl fixa lite. Är det furnacen man gör glas? Jag tror det i alla fall. Jag vet inte hur mycket man behöver då. Det kanske räcker med ganska lite. Vi får se här. Och sen frågan är också efter minigames. Det kommer såklart också komma. Jag kommer att spela göra. Men vi börjar med den här världen just nu, så får vi se vart vi kommer. Ta ner den också. Sådär. Bra fluff, vi verkar stanna kvar här i toppen. Men då lägger man väl in, antar jag. Vi kanske ska måste ta bort produkten. Så, och vad är det? Sanden någonstans? Är det där? Så tror jag det ska funka. Kolla här om det kommer glas. Jag tror jag fan med att det ska funka så att det blir. Eller? Ja, kolla, kolla. Jag kommer ihåg det. Helt otroligt. Oj. Sen tar vi ner glaset. Sådär. Sen kan vi kolla hur det är. Vi går in inventory. Så kan vi ta bit ut mot den där. Så. B. Sen ska vi ta glas. Jo, men kolla. Det här är helt otroligt. Vi lyckades faktiskt fixa till huset här. Inte kommit så långt än. Har vi något svärd förresten? Gjorde vi något svärd förra gången? Ja, det här har vi det. Så kan vi gå ner och utforska lite i grottan. Där. Och sen måste vi väl skaffa en armor och grejer som jag inte. Vågar man riskera någonting och gå ner här och kolla om det finns några mobs? Kolla här. Vi går och explorar lite. Och det borde väl inte vara någon fara. Är det bara på nätter?
såna här mobspånar, eller? Jag har ingen aning. Jäklar. Iron. Vi kanske får ta... Jag får nog ta och läsa på om det tills nästa gång. Oj, när behöver vi ha någon stone pickaxe kommer upp här. Vi kollar. Det var lite dålig bild nu också med nappen här. Vi kanske får höja... Jag speglas i switchen här. Men... Så där, vi kommer inte så långt idag, men jag är som sagt nybörjare på det här. Så jag måste läsa på mycket mer, så kommer vi hitta på lite mer i nästa avsnitt. Men berätta i alla fall, hoppas ni hade roligt och fick lite intressanta historier där. Så kommer vi höra sen imorgon. Så får ni ha det så bra. Hej då.